Vad ser du dig själv om 10 år? Oj. Ja, förmodligen färdigpluggen, antar jag. Jo, men det är såklart jag ska vara det. Jag får se till att vara. Nej, det är väl Villa, Volvo, Vovve kanske. Nej, jag vet inte. Nej, ingen aning. Jag heter Henrik Johannesson och jag bor i Borlänge just nu, men jag är uppvuxen i Ronneby. Ja, jag är 20 år. Ja, springorientering, uppenbarligen. Fan, han har ju värstingcyklar. Ja. Jag heter Jesper Svensk, jag är 20 år. För närvarande så bor jag hemma och pluggar på byggingenjörprogrammet i Borlänge. Ja. Och den är lite... Vi ska ta däcket till det. Det ska vara. Det blir ingen broms, nej. Nej, det blir det inte. Men du får sätta den på översta. Jävlar vilken... Jävla traktor. Ja, vi måste lacka den också. Ja. Måste vi lacka? Ja, just den går ju framåt nu i alla fall. Men som sagt, frambromsen är inget att hänga julgranen. Nästan lite spänn åt den då. Jag kommer inte ihåg att jag på backen för jag har ingen broms. Du kan inte lacka. Eller vad ska fast lacka? Vad är det för stilla? Ja, vi testar väl att fixa frambromsen. Ja, får testa. Vad är en sån där frambromsen? Åh jävlar. Vi kanske får montera en helt ny frambromsen. Nej, det var min cykel som gick sönder på väg till skolan i morse, så det blev stressigt här. Jag fick springa sista biten. Vi vet fortfarande inte vad det var, men vi åkte hem till familjen Svensk. Huset uppe i Skällabacken. Så mekade vi lite, försökte leka lite mekaniker i alla fall. Men när vi lossade bakhjulet som var fel på så satte vi dit en dit som var någon tum för lite, men det funkar. Så nu har jag ingen broms, men den rullar i alla fall. Vet du alternativet är egentligen? Nej. Flytta över däcken till den här cykeln. Vad säger du nu? Du flyttar över de däcken till den cykeln. Och ta den cykeln? Ja. Om det går. Då har det frambromsen. Fast nu vill jag faktiskt ha min idé. Jo, så är det. Jesper är ju lite... både han och jag var ju väldigt bra när vi var små, ända från 10-årsåldern. Så det har varit liksom... vi har utvecklats från att vara konkurrenter. Ja, det har vi alltid varit konkurrenter. Så. Men man har alltid vetat vilka man är och blivit bättre och bättre kompisar efter varje år. Så där.
eller kärpublik. Ska vi hålla med? Och vita. Mynt. Vad säger du? Det är mynt. Det är bra. Jag har känt varandra lite halvt sådär under ganska många år, men sen när jag började, det var väl så fall när han blev med i juniorlandslaget. När vi på väg att bli 19 var det, va? Mellan 18 och 19. Det var då vi började känna varandra lite mer. Sen förra året när han flyttade hit till Borlänge så var det ännu mer. När han bytte till Tuna och så. Så då var det mer och mer. Det är roligt. Vill ni köra i alla fall i en timme? Jo. För Anton trupp. Han sa att han tänkte sig med. Klasses. Då är det en mindre. Ja. Är det spår? Jo, det har vi tar. Lägger in där också. Då har vi så vi klarar oss. Typ 20 disken här. Ja. Ja. Hej då. Då spelade vi discgolf. Det har ju öppnat en ny bana nu i Borlänge. Vi har inte haft det och det har varit Falun som har gällt innan. Så vi testade den och det är alltid kul och nu hade vi lite tid att döda så det är perfekt att ut och gå en runda. Det gick inte bra för mig i alla fall så jag blev lite sur på slutet men det hör väl till. Vad dåligt jag var. Jag kommer dra in den i stängt. Nej, det kommer gå ner. Min rumskamrat. Det blåser väldigt mycket ditåt. Ja, det är en lirare där. Nej, men Anton Forsberg, precis som jag har bytt till Tuna ganska nyligen. Och alltid står ju stim och cirkus när man är med han så. Ja, han är härlig. Nu ska jag göra så här igen. Nej! Vad är det för tårta då? Vad fan ska vi få tårta? Var inte det senast? Inte efter det sen. Okej. Jag tror jag väl den här. Ja. Det är jävligt gott då. Måste jag dra ner sen? Jag måste ha popcorn. Eller köpa en cykelcentrum. Ja, men jag... Nej, det är bra. nej, jag tror jag ska till Intersport. Köpa Elorite. Det är bra. I somras junior-VM i Ungern och medeldistans. Vad minns du från den dagen? Det var mycket känslor och det var både häftigt och nervigt. Men det var en jättestor dag. Det var exakt det jag drömt om. En medalj på individuell distans på JVM. Det hade jag tyckt var coolt länge så det var häftigt. Hur var upplevelsen att få vinna tillsammans med 2 andra svenskar? Det var ju otroligt häftigt. Det var lite... när jag kom i mål då jag var riktigt nöjd och kände att det här är bra liksom. Så, och sen kom ju Jesper bara någon minut därefter och tog ledningen över mig där och kände jag bara respekt liksom. Ingen ilska så att det var en svensk som slog mig utan det var mer att jag kände att jag gjort det så bra, då måste han också ha gjort det. Då insåg jag hur bra han har gjort det så. Och sen Simon då också så det var
jag tror vi imponerades av varandra samtidigt som att vi tyckte det var häftigt att göra det vi gjorde. Hur reagerade du när du hade säkrat din bronsmedalj? Jag var ganska tagen. Det kom några tårar faktiskt. Även fast jag trodde att jag skulle kunna hålla mig så. Men nej, det var mycket rysningar och glädje som uppstod då. Starkast minns jag väl ungefär. Det måste nog vara precis efter målgång när vi står och väntar in resultatet och när vi inte riktigt vet hur det ska gå. Jag står där över Simon och Henke och hoppas att det ska gå vägen. Så till slut gjorde det. Det var häftigt. Vi har den här SM-tävlingen som kommer om nästan 2 veckor. Lite knappt 2 veckor. Som blir just medeldistans och någon sorts sätt att knyta ihop säcken på den här juniortiden. Hur kommer dina dagar att se ut fram till den SM-tävlingen om 2 veckor? Nej, men det är som alltid när man ska toppa inför någon tävling man vill satsa på, så är det att ta det lite lugnare, inte träna så hårt. Något specifikt så är väl att men få ett bra pass där man får ta med sig en bra känsla och sätter de rutinerna man vill ha på tävling och sådär, så man kommer till kvalet och finalen med härlig känsla i kroppen. Ja, det är klart. Jag har ju varit på hemmaplan nu och tränat på några veckor och verkligen fokuserat fram mot SM som är höstens stora höjdpunkt tävlingsmässigt, så jag försöker väl att sätta mig in i det loppet och förbereda mig på samma sätt som jag gjorde mot junior-VM då. Även fast det inte blir det. Junior-VM var ju årets stora mål, så det blir inte riktigt på samma sätt den långa uppladdningen man hade, utan det blir väl mest ta tillvara på veckorna innan och göra det bästa av situationen. Hur ser den typiska uppladdningen ut då? Vad är det du gör? Jag försöker hitta en bra känsla, både fysiskt och tekniskt då. Hitta bra flyt i orienteringen, och det handlar mycket för mig att hitta ett bra självförtroende, att verkligen lita på sig själv och våga göra sina egna grejer ute i skogen. Och även fysiskt då, att jag känner att jag har en bra form, att jag kan hävda mig där uppe. Om du ska välja en löpare, vem ser du som din främsta konkurrent i det medeldistansloppet? Nu är det ju lite... Nu får man ju väga in lite terräng och sådär. Det passar inte alla. Det är ganska brötigt och skitigt. Så ja, vem klarar det bättre än mig? Nej, men jag skulle säga Simon Nymark. Om jag ska välja en löpare så säger jag Simon Nymark. Han maler igenom det där bra. Han blir farlig. Vad är det för typ av träningspass du kör? Ja, just idag så ska jag köra 90 minuter lugnt bara. Lite återhämtning från SM. Men oftast när jag springer här, eller oftast, jag har varit här i 3 veckor, men det är distanspass här. Man har en stor fin skog att springa i, så lite roligare än att bara ligga på asfalt och springa. Och de pauserna som du tar som nu till exempel, ingår det liksom, är det återhämtnings... Nej, egentligen inte. Du är bara social nu? Jag är bara social. Så nu pausar jag klockan så får den rulla på senare. Du blev svensk mästare i långdistans igår. Hur är det att gå in i ett träningspass så här med det i bakhuvudet? Ja, det är alltid motiverande, tycker jag i alla fall. Det går bra. Och då har man lite extra tryck i benen. Även fast jag bara ska springa lugnt nu så. Men
ja, motiverande. Hur långt är det kvar av passet nu? Ja, vad blir det? För 50 minuter. Ja, nu är jag i Göteborg här då. Och det var så att jag började plugga här på Chalmers. Och så då har jag flyttat ner hit till Göteborg. Så. Och ja, det var ju främst för att komma till en ny miljö, ny terräng och så. För att kunna utvecklas mer som en orienterare. En glad stad. Och ganska mysig också. Tyvärr. Men det känns... Eftersom jag är mer van med Stockholm då, så känns den här lite mer mindre och ja, så. Jag kan styrka foten här, så det är inget bra alls. Det var segt med det. Nu är det här världens kortaste binda också, så får man hitta något annat. Att jag tar med mig bättre. Ta någon slags kompressionsstrumpa här då. Den här var ju hur liten som helst. Nej, det där får vara något bättre. Jag bara sprang och så trampade jag snett helt enkelt, så det var inget liksom konstigt så. Det är rätt hänt om man springer lite för avslappnat och inte tänker på vad man sätter fötterna. Ganska onödig och skitskada liksom. Men ja, ibland händer det också liksom. Så... Men det förhoppningsvis borde inte vara någon fara till SM. Men jag kommer väl troligtvis inte kunna springa imorgon, för jag missar ju de tänkta passen jag hade tänkt köra liksom. Så det är lite segt. Gillar du att laga mat? Jag tycker det är kul att laga mat. Sen, man går ju runt på ett antal maträtter så liksom. Men jag tycker det är kul att laga. Så. Och oftast blir det som, följer man bara recepten så blir det bra. Liksom. Det behöver inte bli så mycket så svårt. Men jag har inga problem att laga mat så liksom. Tycker jag är ganska kul. Vad blir det ikväll? Ikväll så blir det, ska jag säga, det blir kyckling i kokosmjölk och lite wok-grönsaker med ris. Ska jag försöka laga det. Det börjar plötsligt kännas som en casting till Halv 8 hos mig. Ja, precis. Jag har inte bott här så länge, så jag är inte jättebra liksom. Hittar inte jättebra i köket.
kommer inte kunna göra de förberedelserna jag hade planerat, så jag får tänka om lite nu och det vill bli mer, kanske lite försiktig träning eller alternativ träning, kanske rullskidor eller något för att känna efter foten känns det. Men jag tror i alla fall jag kommer kunna springa i helgen. Jag hoppas på det. Så. Men vi får se. Kan du berätta lite grann om ditt boende här? Ja, jag bor i en lägenhet. Jag skulle säga var en 4 tror jag. Så jag har ett rum här då. Så jag fick via en släkting, så det har allt jag behöver med diskmaskin och tvättmaskin och så vidare. Så jag är riktigt nöjd med boendet faktiskt. Men det är en speciell lukt av dojorna. Luktar på biten då? Är det där som är nice? Det luktar fan skumt på biten. Det är där. Det är soja. Soja! Har vi hämtat ut den? Ja, brun liksom. Va? På defen eller på under? Ja, defen och skylten. Skylten? Nej. Det är fan kallt här. Jag är tydlig då tycker jag. Ja, det har du. Man hade inte sett stenen eller? Jo, jag gjorde det. Jag gjorde det. Han kikade lite. Där hade vi kontroll på. Jag som ligger i spåren. Ja, det var ju kontroll. Den där hade vi. Nej. Men där? Ja, på balans. Ja, precis. Så hade jag den där. Den därifrån typ till här någonstans. Det här är ju skumt hela området här alltså. Nog 10. Fan. Va? Ja. Vad speciellt. Vill ni käka lunch hemma? Det är bra. Ska vi laga den? Häst. Häst. Köttfärs kanske. Köttfärssås. Var det Max i handla igår? Ja. I alla fall mycket igår. Max är nästan för stort. Man hittar ju inget. Ja, det är medel-SM till helgen så vi körde en medeldistansträning med i ganska relevant terräng tror vi. Lite platt för att vara Jönköping kanske, men ja, och grönt och pinnar på marken. Så. Relevant på det sättet. Vad ska du göra nu? Ja, nu har vi väl ungefär en timme till skolan så nu blir det dusch, laga mat och ta sig till skolan. Så är planen. Det är från igår. Blir det kvar av det? Ja, lite. Då har vi ju. Ja. Då kokar vi ris och gör vi den och en käkar den och en käkar den. Eller? Jag käkar den här då. Jag har ingen aning. Det här är en portion. Jag vet inte. Fan, det är dåligt. Min lär inte vara... De luktar äckligt. Och den största utmaningen är att dela boende med just enkel. Ja, jag vet inte. Så det får vara även. Nu kan du roasta mig totalt. Vi kan roasta det totalt, ja. Döda dig. Inte så, vi är ju ganska lika ändå. Ja. Vi är lite bättre... Lite stökigt ibland, ja. När vi diskar. Ja, men vi... Men vi är fan bra på att fixa det. Alltså innan vi går och lägger oss så brukar jag ta färg. Vad är det som händer när vi diskar? Ja, men det blir... Så är det väl... Vi är väl bara mänskliga liksom. Ja, det är alltid kvar någon sån här liksom. Ja, jo. Någon är kvar. Ja. Det diskas ju alltid när vi inte är jävligt ut. Då diskar det.
Men Är det så här fördelningen brukar se ut när ni lagar mat? nej, faktiskt inte. Jo, det tycker jag. Nej. Ständigt. Du får hela svenska orienteringsvärlden helt fel bild här. Henke aldrig någonting. Jo, vi brukar vara ganska bra på att komplettera varandra. Ja, faktiskt. Det är vi ganska bra på. Ja. I soffan där det ligger nu då, så har ni tv. Är det bara en skärm där eller har ni kanaler? Ja, det kan vara. Ja, ja. Har ni några gemensamma så här heliga stunder framför tv? Ja. Nej. Idol har vi kört. Ja, idag kör det. Det brukar bara vara man slår på lite. Vi brukar ju ha egentligen vanliga fall förra året. Då var det 10 mila sändningen rullade ständigt. Ja, det var ju från nyårsskiftet och ner till 10 mila hade vi en sån sändning varje år hela tiden. Jag vet inte fan om det är någon som har slagit oss och ser mest 10 mila sändningar. Det är tveksamt. den tar vi. Det är vi ganska duktiga på. Ni kollar gamla så som folk tittar på VM-krönikan i fotboll 94. Ja. Ja, men vi kollar liksom den riktiga sändningen som ligger på YouTube. De är inte så gamla vi kollar på. Vi kollar under 2014 framåt. Och då har vi sett några gånger. Ja. Vad får ni ut av det då? Nej, känsla. Typ. Stimulans. Stimulans. Det här är lite kul. Vem var det skulle klara sig bäst på Idol? Ja, inte jag. Jag är inte alltså vecka. Vem av er skulle klara sig bäst på Idol? Henke skulle kunna tävla ganska bra, tror jag. Nej, fan. Det är en svår fråga. Jag kan inte gå över 5 öre, så det skulle aldrig hända. Anton, är det ingen av oss en sångfågel i duschen? Så jag vet inte. Ja, men Henke, ja, du är ju nästan det för mig. Det är väl snäppet värre i så fall. Vad brukar du sjunga i duschen? Jo, men senaste gången var ju en låt från serien La Casa de Papel. En Netflix-serie? Ja. Då är det en italiensk låt, tror jag det är. Den heter Bella Ciao. När de genomför sitt rån så firar de och så sjunger de här låten. Kommer jag få dig att sjunga den? Nej. Nej. Jag kan aldrig, eller jag sjunger aldrig så som egentligen sjunger, jag bara freebasar liksom. Ja, hur länge ska du jogga då? Till? Jag har joggat 20 nästan. Okej, men gud. Alltså, det är jättelänge. Mamma, vi kan shuffla framåt. Men tjena! Ja, de joggar. Visst är det Samir och Viktor som Det var vi. Ni som ska springa först. Men de är ju så snabba. Är vi klara? Först Emil som kör. Nej. Hur är det emot? Ja, jag kör dit där. Du river på det. Vad kör ni? 4, 6, 8? 4, 6, ja. Okej, 4 tror jag. Ja, men du kör på. Det tog vi. Ja, det är okej. 4 tynger på. Räkna ner det här. 3, 2, 1. Japp. Ska köra? Ja, den resorna. Om man kollar till medeldistans SM nu till helgen, går det att säga liksom var i förberedelserna du befinner dig just nu? Nu gäller det att ladda om efter lång-SM. Försöka hitta formen som jag inte hade då, eller hitta flytet som jag
som jag vill ha i helgen. Så det går inte att göra så mycket med form, men det gäller bara att hitta känslan. Typ. Hur tycker du att det går med att hitta den där känslan? Ja, det känns bra tycker jag. Det känns bra i morse på medel priopasset där. Så då hade jag bra flyt till banan, så det känns bra. Vad betyder gemenskapen med de här klubbtisdagarna för dig? Ja, det är veckans höjdpunkt, skulle man nästan säga. Nu på vår och höst så har vi tisdagsträningarna som är de största klubbaktiviteterna. Sen på vintrarna är det även torsdagar som vi kör distans. Men då är det ingen mat och sånt, då är det bara träning och bastu, dusch. Hur bedömer du Henkes form? Han var stark tycker jag. Jag lyckas hänga på, men det var tufft. Ja, men jag tror han är bra form. Hur funderar du kring första senioråret och hur du ska ta dig an det? Jag tänker på att det är inte särskilt långt borta nu. Nej, det blir lite ta det som det kommer. Jag tänker fortsätta träna på i vinter och så. Och sen får man vara beredd på att det kommer vara tuffare konkurrens och så vidare. Så man kanske inte ska förvänta sig för stora resultat. Så det är väl lite mer långvarig process för att komma upp i toppen där. Så man får väl inte ha för bråttom. Men ja, jag tänker träna på så får vi se hur långt det räcker då första året där. Det är klart att det blir en helt ny fas i satsningen. Nästa år blir ju liksom en helt annan grej. Det blir inget junior-VM att satsa mot om man tävlar mot de allra bästa direkt. Så man får ju ta det lite som det kommer, känns det som. Det är att låta tiden gå och verkligen tro på sig själv och inte haka upp sig på saker att man kanske är långt efter någon speciell person. Utan låta tiden gå och fortsätta med det man tror på och verkligen ha långsiktiga mål. Du pratar om att haka upp sig liksom mot någon speciell person. Finns det demoner bland konkurrenterna? Eller som... Det kan ju alltid vara så när man blir första och senior att det är någon av oss som är ganska jämna nu som lyckas lite bättre nästa år. Eller ja, som tar för sig lite mer på det sättet. Då ska man ju ta vara på det också. Att de visar ju på något sätt att ja, vi kan också ta för oss och hävda oss där uppe bland seniorerna också. Jag har inte tänkt efter så mycket. Eller jag kör liksom sista juniortiden och sen... Ja, jag har inte tänkt så mycket. Jag tror det är ingen större skillnad så. Ja. Nej, men det blir en helt annan grej, framförallt med orientering, att det blir kanske en käftsmäll när man ska tävla sen till våren nästa år. Kanske man inser att det krävs mer än vad man tror så. Att det inte är samma som att springa juniorklass och sådär. Men jag tar lärdom av det, jag är fel. Ja, så. Och sen antar jag att det tar några år innan man kommer upp på den nivån man vill vara på. Finns det någon sentimentalitet i dig? Liksom att man kan bli lite vemodig när saker tar slut eller när en era är över, vilket snart kommer bli fallet med den här juniortiden? Nej, det tror jag inte. Det är nog inget större. Nej, men det tror jag inte verkligen. Jag vet inte, jag kanske borde se det som en större grej med det. Men nej. Alla ska vägen vandra och ja, det är en del i utvecklingen.
Först har vi ett kval på fredagen som det gäller att gå in med fokus och koncentration i det också. Så det gäller att ta sig igenom det kvalet på ett bra sätt, stabilt sätt. Så för att lägga upp en så bra förutsättning och möjlighet som möjligt på lördagen i finalen. Det är alltid lite speciellt att springa kval. Man vet att man behöver springa fort, man behöver ta kontrollerna på ett bra sätt. Men samtidigt så kan man inte chansa så mycket. Det gäller att behålla lugnet, att ha ett tempo som räcker till för att ta sig till final. Henke är en väldigt offensiv orienterad, skulle jag säga. Han är av hög fart och verkligen... Han är en typisk medeldistansare, skulle jag säga. Han vågar hålla en hög fart, han kan hålla en hög fart för han har den tekniska förmågan att ta sina kontroller i den farten. Ja, Simon är typisk långdistansare som kan orka en hel bana och verkligen genomföra varje sträcka optimalt och hitta de bästa vägvalen på de nyckelsträckorna som verkligen krävs på långdistans. Jag var lite osäker på foten först, men jag var ute och joggade lite i morse. Då kändes det sådär, men när jag väl kom i orienteringsskorna och blev lite mer varm i kroppen så gick det faktiskt lite bra. Så det hindrade inte mig något. Sen orienteringen gick bra hela vägen, skulle jag säga. Så jag gjorde det som man ska springa ett kvar, liksom lugnt och säkert och inga stora missar. Sen kändes väl inte kroppen helt superpigg så, men det tror jag kan... Imorgon när det är final blir man lite mer taggad och det är lättare att pusha på lite hårdare. Isak om Kristianstad. Det som är banläggarens taktik lite att lycka till, säger vi i samma fall. Dagens guldmedaljör i V20. En jätteapplåd för guldmedaljören. Sandra Falk. Då går de in de 11 killarna som ska ha pris i herrar 20. Fyran kommer från Stora Tuna OK. Han heter Henrik Johannesson. Härligt, då är vi rätt ute. På bronsplats i H20 medeldistans 2018 hittar vi från Stora Tuna OK. Han heter Jesper Svett. Silvermedaljören kommer från OK Kåre. Han heter Isak von Krysenstjerna. Och guldet går till Stockholm och Tullinge SK. Andra guldet i veckan för Simon Ivar. Härligt! En rejäl applåd för grabbarna i H20.
Det har varit en säsong som har gått upp och ner, men nu skönt att sätta till ett bra lopp. Synd att det inte räckte till medalj, det har varit kul, men jag tar ju med mig ett brons på medel från JVM och det får ses som toppen under säsongen. Det har gått väldigt bra för dig de här sista 2 egentligen junioråren. Känner du dig som en framgångsrik person? Ja, jag håller med om att det har gått bra. De här senaste 2 åren har jag i alla fall lyckats vara jämnare, tycker jag. Lyckats ha en hög lägstanivå. Och det tycker jag det har blivit bättre på. Förut kunde jag ha vissa då lite dagar och så när man sprang lite sämre, men i år tycker jag har haft ofta väldigt bra prestationer, så det är jag nöjd med. Skola på måndag eller? Ja, det är tillbaka till verkligheten.